Kerim Erabdi, 0-3 mot Slovakien när det gäller som mest. Hur känns det nu? Nej men det är klart att det är väldigt tråkigt. Vi var här för den här turneringen för att ta oss vidare och vi visste inför den här matchen att det skulle vara lite speciella resultat som skulle spegla sig om vi skulle ta oss vidare. Nu vet jag inte riktigt hur det har gått för den andra matchen, men det var inget som vi hade fokus på. Det är klart att när vi får en 3-0 förlust mot Slovakien så är det väldigt tufft. Vi mötte ett väldigt bra lag som spelar väldigt bra fotboll och om de nu tar sig vidare som bästa två så tror jag att de kommer komma väldigt långt i den här turneringen också. Men i helhet så är det en hel resa som vi har haft tillsammans med många av de här personerna som har kommit in och försvunnit under den här långa perioden som vi har haft i 2,5 år tillsammans. Så vi har varit obesegrade fram till idag i tävlingssammanhang som sagt. Så otroligt nöjd över killarna ändå på det sättet och det är många härliga karaktärer i det här laget och det är inte bara att man kan se neråt på den här utan vi har en fantastisk atmosfär med oss i varje match, den gula väggen och även om inte vi lyckas vinna en match så vet vi att förhoppningsvis så hoppas vi att vi har kunnat vinna deras hjärta för de har vunnit vårat i alla fall. Men hur känns det att det blir ändå så snöpligt slut på en sån fin resa? Nej men det är klart att det är tråkigt. Som sagt, vi har varit obesegrade och den känslan har man alltid velat ha med sig och vi kände att vi hade ett väldigt bra lag och en bra taktik och bra ledarskap alltihopa när vi var i kvalet också och tog oss vidare som obesegrade där och hade en väldigt tuff grupp. Så det är klart att det var väldigt tufft nu. Om man ser på matchen här, det gick ju tungt direkt från start. Vad var det som hände? Kände du ute på planen? Nej men det var väl, de tog kommandot, de var väldigt bra. Det är svårt att ta ifrån också och säga att vi gjorde någonting jättedåligt utan det är en hörna som de slår och ett inlägg från ett ganska långt håll och han blir lite ren på bortre stolpen och sen gör de 1-0 och sen är det lite otur. Många matcher är så. Det speglar sig olika. Tack så mycket.